2449 eller 2452. Derivaten till funktionen f av x, jag skriver det. Är lika med 100. Multiplicera med 10 upphöjt till, nej, 10 upphöjt till negativ 0,5x. Okej. Okay. Kan skrivas f prim x. Så det är c multiplicera med e upphöjt till kx. Och vad är c nu då? Okej. Okay. Om vi kan ta först nu då, har vi 10 upphöjt till negativ 0,5. Kan vi skriva det. Och då, det här måste vara e upphöjt till ln av 10 upphöjt till negativ 0,5. Så, eller e upphöjt till ln n dividerat med 10 upphöjt till 0,5. Hoppas att den funkar. Så har vi f av x nu då. Är lika med 100. Multiplicera med e. Den här hela. Är den här. E upphöjt till ln av 10 upphöjt till 0,5. Upphöjt till x. Så om vi tar f prim nu, x, är lika med 100 först, multiplicera med, om det här är vårt k-värde så har vi ln av en 10 upphöjt till 0,5, multiplicera med e upphöjt till ln av n dividerat med 10 upphöjt till 0,5. Multiplicera med x. Och det är den som de frågar efter. De frågar inte efter den där under uppe där. Men om vi tar 100. Multiplicera med ln av. Jag skulle ta parentes. 1 dividerat med 10 upphöjt till 0,5. Så får jag negativ 115, vad säger er en facit? 49. Oh, negativ 115. Så, behöver jag också k. Vilket värde har konstanten c och k? Ah, just det. Okej. Okej. Så c, då vill detta. Skulle visa kanske min, här har jag gjort med min miniräknare då. 100 multiplicerar med ln och sen skriver jag den i, ja det kan kanske också gå att skriva 100 multiplicerar med ln 10 upphöjt till negativ 0,5 också. Det går bra också. Så får vi exakt samma. Och k då, där är vi bara ln av 10 upphöjt till negativ 0,5. Så negativ 1,15 är det. Så. Så får vi negativ 1,15 cirka är det. Och den andra, hur ska jag skriva, 1,1. Okej. Och den k ska vara negativ 1,15. Eller 151. Det är lika bra. Okej. Det här är a. Vad händer med b då? B. Ska titta där. Lös ekvationen f'x är lika med negativ 10. Så här har vi vår f'x nu då. Den här. Den här är f'x. Den skulle lika med 10. Så om jag skriver 100 ln av 10 upphöjt till negativ 0,5. Jag skriver på det sättet nu. Multiplicera med e upphöjt till ln 10 upphöjt till negativ 0,5. X. Multiplicera med x. Det ska vara lika med 10. Så om vi dividerar båda led med 100. Så får jag. Den här blir 1. Så har jag ln. 10 upphöjt till negativ 0,5. Multiplicera med e upphöjt till
ln 10 upphöjt till negativ 0,5. Multiplicera med x är lika med en tionde eller 0,1. Och sen dividerar vi båda led med ln 10 upphöjt till negativ 0,5. Kom ihåg att den här är samma sak som 10 upphöjt till negativ 0,5. Om vi kan skriva på det sättet nu så har vi båda led där. Så har vi 10 upphöjt till negativ 0,5. X är lika med 0,1 dividerat med ln 10 upphöjt till negativ 0,5. Vad kan vi göra med den här nu då? Vi kan ta log av båda. Okej? Vi kan ta log av båda. Så tar vi log av den här och log av den här. Så får vi, jag ska bara göra ordning lite det här. Okej? Så har vi gjort den här nu, men jag har sett att jag har gjort lite fel här. Jag hade skrivit negativ, nej inte negativ där, så det måste vara negativ där. Den här är negativ. Okej? Så enligt lagen så måste vi, man kan ta ner den, så har vi negativ 0,5. X log av 10 är lika med log av negativ 0,1 dividerat med ln av 10 upphöjt till negativ 0,5. Så om vi dividerar båda led, den här blir 1 ju. Så om vi dividerar båda led med negativ 0,5, alltså hela den här dividerar vi med negativ 0,5. Jag ska ta fram min miniräknare, så har vi bara x här nu då. Ta fram miniräknare. Så här gör det jag. Så har jag parenteser då. Den här stor parentes här i den där blåa. Så log där. Och sen parentes till. Så dividerat med hela den här. Så har jag två parenteser där. Stänger jag, dividerar med negativ 0,5. Så får jag 2,12. Cirka 2,12. Och jag har en bok här, en annan lösning naturligtvis. Det är olika lösningar, men jag hoppas att min lösning förstår ni också. Det är lite krångligt också, men jag hoppas att ni förstår.